Kenneth Quinn är en före detta chefsjurist på USA:s luftfartsmyndighet Federal Aviation Administration, FAA. Han säger att bakom de omfattande störningarna i flygtrafiken på de amerikanska flygplatserna ligger ett personalproblem som plågar hela flygbranschen. There are shortages throughout the entire system, from air traffic control to pilots to baggage handlers to ticket agents to you name it, including TSA and the pre-check system. So the shortage is real. One of the problems with the controllers is that they're letting them go for 10 days after they test positive for COVID, where CDC is letting them, you know, instructions to come back after 5 days. Quinn säger att FAA har personalkris och att de måste ta på sig skulden till att situationen förvärrats. Han anser att transportministern och chefen för FAA måste fokusera på frågan och att även pilotstrejkerna slagit hårt. The Airline Pilots Association around the world, many of them are not happy with the situation today. Many of them feel like it's not a staffing shortage issue, it's a pay issue and a benefits issue. At the same time, the regional carriers in the world that feed into the hub networks of the larger carriers can't hold on to pilots. En branschorganisation för flygbolagen uppgav i förra månaden att de amerikanska flygbolagen har dragit in cirka 15% av de planerade sommarflygningarna. Quinn säger att detta kommer att bli en mycket svår tid för flygresandet och att situationen förmodligen kommer att bli värre innan den blir bättre. It's going to be certainly through the end of August and through the Labor Day period. Usually it gets a little bit better at the end of September, and then there's a lull. End of September, October, and until we build to holiday time period, and of course it gets crazy again at Christmas and Thanksgiving and other holidays around the world. So it's going to be a difficult time. Samtidigt riktade chefen för ett organ som representerar globala flygbolag i Storbritannien hård kritik mot de nya restriktionerna på Heathrow i London den 12 juli. Willie Walsh, generaldirektör för International Air Transport Association, säger att flygplatsen har underskattat återhämtningens hastighet.